Det är gänget. Men yeah, det är gänget. Jag tror att stjärnorna här kommer vara Mattias och Björn. Okej. Okay. Ja, ja, jag kan ju då gå igenom i korthet hur det nya principprogramsförslaget är upplagt och vad som är nytt och vad vi har tänkt och sådär. Strukturen är sån att det är uppdelat i fyra delar. Del nummer ett heter Piratpartiet i korthet. Det är NA4. Det är TLDR helt enkelt. Där lägger vi in. Vad sa du? Vad sa du att det var TLDR? TLDR, Too Long Didn't Read. Ah, okej. Okay. Ja, jag läste den. Jag kommer även spela dum. För den som tycker att 22 sidor eller vad det är totalt är väldigt långt, så läser man Piratpartiet i korthet. Och så... För de som driver Twitterpolitik, man ord, kan läsa det här. Ja. Det är alltså Twitterpolitik, det har sen A4, det är bra att höra. Just det. Och sen så har vi då det som heter kapitel 1, digitaliseringen förändrar allt. Som lägger ut varför det finns ett behov av ett nytt politiskt parti med nytt tänkande och lite... Hur vi ser på samhällsutvecklingen, framtidens politiska konflikter. Liksom Piratpartiets anledning att existera eller så. Lite bakgrund. Sen har vi kapitel 2 som är lite mer ideologisk helt enkelt. Slå fast vad vi anser att vår ideologi är. Våra värdeord om man vill använda det. Lite hur vi tänker politik. Hur vi letar efter politiska ställningstaganden. Våra grundstenar i det. Och sen har vi kapitel 3. Som man kanske elakt, jag vet inte, kan kalla för Piratparti. Det Piratpartiet egentligen bryr sig om man vill vara lite elak. Vår kärnpolitik. Vi kallar det politik för kunskapssamhället. Och det kopplar ju tillbaka till det här med då synen på att digitaliseringen förändrar allt. Och kräver nya politiska principer. Och där går vi igenom ett antal. Det blir lite mer konkret i det kapitlet. Är det så att man ska se det här som ett embryo på en åtgärdsförslag som Piratpartiet vill driva? Ja, så kan man väl se det. Det blandas. Jag försökte inte hålla det, ha det allt för konkret. Men det är, man kan säga så här att det är den politik Piratpartiet driver som är för viktig för att den ska vara enkel att ändra. Och det etablerar också en viss hierarki. Om vi står och får välja mellan något som står i vårt ekonomisk-politiska program och något som står i vårt principprogram, så väljer vi det som står i principprogrammet. Precis. Bara så folk som inte har lagt ner sig jättemycket på den här harangen av dokument. Historiskt sett har Piratpartiet haft ett principprogram som ska säga definierar principerna. Och sen har man ju då haft ett sakpolitiskt program som säger att det här ska vi göra. Det ni med kapitel 3 lite grann inför, det är att ni inför ett mellansteg. Det vill säga att du får också ett handlingsprogram som finns med i principprogrammet. Så kan man se det, ja. Så för den som då blir lite orolig när vi antar en bredare sakpolitik, att vi kommer tappa bort kärnan för Piratpartiet. Just det. Så kan man, det är en liten försäkring där att ja, vi har en tydlig hierarki på plats. Du får i princip ett sakpolitiskt program 1 och ett sakpolitiskt program 2. Där ettan går då i principprogrammet, medan tvåan då troligtvis är lättare att ändra och mer kanske detaljerat. Ja, exakt. Mm. Ja, men det är väl en bra ståndpunkt. Björn, jag måste fråga. Du har ju tagit tiden och det är jättebra att läsa det här. Vad kände du när du läste den här texten? Alltså i grunden, alltså det jag skrev lite med Mattias här i förrgår var det väl, och det är lite svårt att komma in och vara kritisk, för att jag är inte kritisk i någonting i det här. Jag håller ju med om allt det här, jag tycker det är jättebra skrivet, det är klart och tydligt, och jag tycker det är väldigt bra att man håller till kärnan, och jag är väldigt nöjd med det här att man också delar upp ideologi och liksom det ska vara handlingsprogrammet då. Och så att om man ska lägga någon kritik så handlar det ju kanske om saker som egentligen inte ska ligga i det här programmet. Och det är snarare jag ser snarare liksom vilka problem finns för Piratpartiet och den kampen så att säga. Men jag tror att det finns många saker man kan diskutera ändå här. Ja.
En sak som jag noterar, bara för att försöka få igång diskussionen här. Jag är ju en sån här gammal människa. Så jag har ju varit med i partiet i drygt 10 år. 2008 gick jag med. När jag gick med i partiet, så när man kom in på hemsidan, om vi nu pratar TDL, alltså jag skulle kalla det för executive versions, så fanns det 3 stycken saker som man pratade om. Man pratade om fri kunskap, man pratade om deltagarkultur och man pratade om skyddat privatliv. Det var liksom bam, bam, bam. Och jag ser ju att de här idéerna finns ju alltså kvar i den här texten, men man väljer att istället ersätta dem, och nu får ju Mattias rätta mig om jag har fel, men du har i princip ersatt dem med frihet, värdighet och deltagande. Man kan väl se det som att vi har försökt lite bredda, som i att sätta de idéerna i ett sammanhang. Ja. Så varför jobbar vi med privatliv? Vad är fri kunskap och varför är det viktigt och sådär. Och då har vi har velat koka ner det till sin konkreta bakgrund. Och det är där man får i kapitel 1 då. Varför är det extra viktigt med fri kunskap idag och fri kommunikation? Och sen så i våran, vilken värdering som gör att vi bryr oss om det. Och det är ju då det som kommer i kapitel 2. Så man kan säga att, ja, ska man ge den ideologiska hitspitchen för Piratpartiet nu, så är det ju då enligt det här förslaget egen makt, frihet, värdighet, deltagande. Just det, där egen makt är på något sätt solen och så är de 3 stjärnorna under. Precis. Fråga, när du pratar om egen makt, är det typ motsvar det termen autonomi, eller ser ni någon skillnad i det? Vi diskuterade väldigt länge vilket ord vi egentligen var ute efter där. Och jag ser det i princip som synonymt. Ja, det är så jag läste programmet. Så, jag vill bara höra om den. Liksom. Ja, men i princip ekvivalenta termer är då egenmakt, autonomi, agency, empowerment. I princip. Jag upplever att första gången jag hörde ett ord och inte 3. Var när jag läste det på Riks blogg och då använde han det engelska ordet empowerment. Precis, det var inspirationen. Så jag gissar att du har kopierat det där från helt enkelt. Ja. Ja, och sen har jag då lite översatt och... Ja, precis. Gjort en translate. Och jag tycker det är väldigt viktigt för att jag tycker det upplevs som en väldigt tung sammanfattning av det grundproblemet som jag upplevde i början på 2000-talet. Och jag upplever också att det är nästan som tårarna började rinna när jag läste det här med de som planeras och de som planerar. Det är ju det som är själva kärnan. Vad är det för samhälle vi vill ha? Vill vi bli planerade eller vill vi kunna planera vårt eget liv? Har vi bara en formfråga. Ska vi börja diskutera här eller är det så att, eller i så fall kan jag fortsätta med det här med autonomi som jag frågar om. Jag tycker det är ett väldigt bra begrepp och viktigt begrepp. Och jag tänker också att jag tror att just autonomiet är någonting som kan förena höger- och vänsterfalangerna inom Piratpartiet. Så jag tror att det är ett väldigt bra begrepp att använda sig av. Det var egentligen bara en sån snabb kommentar jag har om det. Det är väl lite en förhoppning kan man väl säga. För att det... Och just, jag tror att det hjälper en att gå vidare på ett pragmatiskt sätt. Liksom. Just det. Jag vet att jag själv har tänkt på det mycket. Att just frihetsbegreppet och så här, social rättvisa, eller vad man så kallar det, som, de har en tendens att liksom, man bråkar väldigt mycket om dem. Men egentligen det man vill åt är i grund och botten autonomi på olika sätt. Och jag tror att man fastnar i de här olika begreppen, då tappar man lätt olika dimensioner i vad människor behöver. Man kommer in från 2 håll så att säga. Det är bara, och så kan man lösa den konflikten och så kan man gå vidare och prata om annat. Då.
Ja, jag kan säga, jag håller med. Jag tror att det är jätteviktigt att, och jag gillar ordet egenmakt. Jag tror också ordet autonomi är onödigt komplicerat. Alltså man måste vara ganska inne i politiska grejer. Alltså egenmakt tror jag är mer enkelt att förstå. Det är sant. Men det som är intressant, om man som jag är då intresserad av politisk teori, det är ju att autonomi då kopplar i alla fall jag det till republikanska tankeideal. Och det är alltså inte bara republikanska partiet i USA, utan, och det är sådana saker som går tillbaka till antikens Grekland och att man ska vara aktiv deltagare i samhället och sådana saker. Och vad har man då för att vara en aktiv deltagare i samhället, vad behöver man då? Och att autonomibegreppet är då, som sagt, det är liksom vidare än frihet, för att det handlar om hur blir man en autonom person. Precis. Som har agens. Ja, det är exakt så vi har tänkt. Det finns, det är väl, ja, det är någon av de här grekiska filosoferna som skriver om vikten av att uppfostra medborgaren till att kunna bli en politiskt aktiv person. Att kunna bli en samhällsmedborgare. Liksom. Och att man inte är autonom förrän man kan vara det. Och det är också det, och då, och det är väldigt, och det hänger då, kopplar in då direkt till det här med många av de delarna i, alltså om man ska ha mer direktdemokrati och sådana frågor, alltså, och som jag ändå läser in att i det här principprogrammet, att människor ska kunna vara, medborgare ska kunna vara mera deltagande i samhället och ha mer makt över, då måste man ju ha ett autonomibegrepp. Liksom. Man kan ju, alltså rent strikt kan man tänka sig att ha ett samhälle där man är fri att göra väldigt många saker. Alltså starta företag och massa grejer, uttrycka sig, men du får faktiskt inte delta i politiken, för att det är en sfär som du är låst ifrån. Man kan också ha ett samhälle där man har de möjligheterna på ett rent teoretiskt plan, men de finns inte i det praktiska. Precis, det finns många sådana saker som man kan, som det här öppnar upp för då, liksom, om man, så de hugger tag i varandra. Precis, så det var väl egenmakten då, va? Och sen säger ni, för att kunna få egenmakt så kräver det tre stycken grundstenar, kan vi kalla dem för det. Den ena är frihet, den andra är värdighet och den tredje är deltagande. Precis. Och då är det möjlighet till deltagande, antar jag. Ja, det är nog ingen som vill tvångsinkalla folk här. Jag menar det. Det ingår i frihet. Absolut. Men vi tror ju också att människor, det ingår ju lite i vår människosyn, att vi tror att människor är aktiva av naturen. Det finns ju det finns ju en problematik med liksom när man, alltså, vet du, ja, men deliberativ demokrati och sådana här saker när folk ska involveras, så det är ju ofta att de som har ganska mycket agens, de tar över liksom från andra. Men det är ju nästa steg så att säga i problematiken. Ja, definitivt ett problem. Är det ett problem, höll jag på att säga. Alltså, en av sakerna som fascinerade mig i Linux-kulturen, jag återkommer som papegoja hela tiden till detta, det är att där kan du välja hur aktiv du vill vara. Och faktum är att de flesta väljer att vara extremt passiva. Eller, ja, precis. Jag brukar säga att man tillhör på något sätt den oversized marketing department. Och det är precis så det är när kommuner till exempel arbetar med att med mer direkt demokratiska initiativ, så är det ju otroligt svårt att få folk att delta. Och de som deltar är sådana som annars deltar ändå. Liksom. Så att det man måste tänka på, alltså om man ska liksom så här, det är såklart väldigt positivt att tänka så här att alla kan delta, alla sådana möjligheter, men man måste också vakta så det inte faktiskt blir en viss grupp som redan är resursstarka som tar alla de möjligheterna och tar över. Det är alltså, det finns ju en sån, och det här är ju inte en kritik, det är en generell kritik mot den, alltså, den problematik som finns i det. Och det är ju någonting som vi har märkt tydligt i Piratpartiet i alla fall. Ja. Om vi tänker på våra gamla medlemsmöten som varade i 6 veckor. Ja.
så blev det ju, jag var inte med på jättemånga av dem ska jag säga, men min bild av dem är att den grupp som hade tid och ork att ägna sig åt skrivbordskrigande, som kanske inte nödvändigtvis gav direkt positiv feedback, så kunde ta över dem och då i många fall också introducera politiska ställningstagande som kanske inte hade jättebrett stöd egentligen i partiet. Ja, precis. Och där kan man ju bara tänka sig att man har barnfamiljer där man ska ta hand om sina barn, då kanske man inte har tid att ägna sig åt det här. Vilka är det som tar över då? Liksom? Så, alltså, rent praktiskt. Och så, precis. Så där behöver man antagligen olika typer av sätt för att hantera sånt. Det är väl det som jag skulle komma till. Och det är där jag känner det att vi har ju skrivit det, deltagande och delaktighet. Mm-hmm. Och det är ju den viktiga delen för den som är mer passiv, att man ändå upplever sig delaktig. För delaktig kan du vara även om du inte agerar så mycket. Så om, man då tar, om vi är i Renés Linux-värld, så även om jag inte aktivt bidrar till utvecklingen av Linux, så känner jag mig delaktig. För att jag har insyn i forum, mailinglistor, jag kan kommentera i trådar. För jag upplever att jag är en del av det, att det är för mig. Vilket gör att man blir ju en del av the oversized marketing department. Det vill säga, jag tror att man räknar någonstans mellan 80-90% av alla som jobbar på företaget Linux, quote unquote, jobbar ju då för marknadsförings- och supportavdelningen. För de är ju integrerade med varandra. Det vill säga det är människor som befinner sig ute på arbetsplatser eller hemmen och berättar för sina nära och kära och sina kollegor om fantastiskt Linux är. Ja, och man hjälper ju folk helt enkelt att lösa problem om de själva kör Linux. Vilket är ju kanske en helt vansinnig organisationsstruktur ur ett företagstekniskt perspektiv om man tittar på hur Microsoft väljer. Jag tror absolut inte Microsoft för den enorma personalstyrkan på supportavdelningen som Linux har. Definitivt inte per dollar. Nej. Nej, och så där, jag håller med dig om att det finns en hel del praktiska problem kring just deltagande. Men det viktigaste är just att sänka trösklarna. Så att, för ofta, som du nämnde med kommuninitiativ och så rör det saker som för de flesta medborgare är ganska perifera. Men vikten är ju att om man upplever att saker börjar gå åt fel håll så ska tröskeln för att man ska kunna ta över så att säga, vara väldigt låg. Precis. Ni pratade också om olika saker att man i kommuner ska kunna ha särskilda, jag kommer inte ihåg exakt hur man formulerar det, men typ, jag känner igen det från andra resonemang, att man har liksom en del av budgeten som medborgarna själva kan allokera och sådana saker. Jag vet att det finns sådana exempel, i alla fall i Tyskland. Och man har experimenterat med det i den kommun jag arbetar i. Och jag tror att man kan och det är såklart man inte ska gå in på sådana exakta hur man ska göra i ett principprogram, men det är ändå, ni nämner ändå sådana saker som hur det skulle gå in, och tycker jag är väldigt bra. För jag tror att man måste bygga upp in dem i de demokratiska institutioner som redan har. Jag tror att det är en väldigt viktig väg att gå. Jag tänker det finns ingen politik som har slats av tankar. Man kanske inte skulle samla i skatten från början då, istället för att först samla in och sen försöka få medborgare att rösta på hur man faktiskt ska fördela sina egna pengar. Ja, fast det är inte riktigt så det som är grejen. Det är snarare så att den här, alltså strikt så blir det ju en allokering av resurser från de resursstarka till de resurssvaga. Ja, det finns ju den aspekten på det. Så det är en sån aspekt. Och om man då på en annan nivå har bestämt skatten, det är ju där man bestämmer det. Och det är ju det är en sån fråga. Och sen, men det man gör då är i alla fall att man tar en del av den påsen man har samlat ihop och låter den delen vara mer direkt, alltså mer direkt demokratiskt bestämd. Och då kan man ju få ganska intressant, alltså en kommun har ju en ganska stor budget om man säger så. Och man kan få, man kanske kan allokera relativt stora resurser för vissa områden utan att det är en allt för stor kostnad för kommunen, men det blir ändå ganska mycket pengar som man kan besluta om för specifika ändamål då.
Och då har man det, och det är någonting som man kan utvidga. Man kan ju börja med ganska låga summor och sen går man uppåt liksom. Och så kan det vara på ganska lokal nivå i kommunen dessutom. Mm, precis. Och om man då det som har en kommun med olika socioekonomiska områden, alltså fattiga och rika kommundelar helt enkelt, då blir det ju så kan de olika delarna få olika mycket budget till det här, så att säga. Och det kan ju vara, kan man ju då anse vara legitimitetsskapande. Här, jag tycker det är intressant i den här debatten, begreppen input-legitimitet och output-legitimitet. Det här handlar ju precis om den saken, att om, när man bygger upp ett sådant system så får man ju en direkt, det ökar både input och output-legitimiteten direkt med den typen av system, så att säga. Jag tror att man måste, som du sa, börja i en mindre skala också, för att medborgarna behöver tränas. Alltså, ja, verkligen. Man måste bli van vid att, jaha, så jag kan vara med och påverka det här. Jag tror att det finns en funktion i att, som för René påpekade det, ja, men varför kan man inte bara behålla sina pengar, så kan man bestämma själv om man spenderar dem på. Och även om vi antar att alla medborgarna har exakt samma rikedomssituation och så vidare, vi lägger undan hela den tankefiguren, så finns det ett värde i att spendera pengar gemensamt, just därför att det bygger en känsla av samhörighet och då delaktighet. Och där kanske vi inte är helt överens om, men jag tror att det är ganska stor vikt idag vid att vi bygger ett samhälle där människor känner att det är ett samhälle. Jag tror också en sak som vi tappat bort väldigt mycket i dagens samhälle, det är den lokala, alltså det verkligen lilla perspektivet, särskilt i storstäder och så. Där det kan, alltså i Stockholm inte minst, är det väldigt långt till makten. Och jag tror att många av de saker som tas upp i det här principprogrammet, där kan man hjälpa till att liksom skapa, alltså man kan arbeta med att bygga liksom väldigt lokala system för att, alltså, för att lösa politiska problem, eller som faktiskt hitta sätt att samarbeta mellan människor som man annars inte har. Och som idag så blir det här att man liksom inte egentligen har någon lokal kommunitet. Och det är någonting som man då skulle kunna bygga upp med hjälp av digital infrastruktur och beslutskanaler som ligger, som beslutssystem som ligger på det, som då kan faciliteras av kommuner då. Och där visar ju också på Piratpartiet som en viktig aktör även på den lokala arenan. Ja, exakt så. Jag håller med varenda ord du sa. Ja, jag tror att det är ett problem. Jag tror att i grunden håller vi med varandra så pass mycket. Så att, men det samtidigt kan vara bra att prata om de här sakerna för att liksom få fatt i vad det kan innebära. Jag tänkte, det fanns väl ett par anledningar för jag tyckte att samtalet är bra, och det är därför jag känner och spelar in det. För att jag tänker, det gör ju att även om ni kanske håller med varandra, så tror jag att en potentiell tittare kan få en uppfattning av vad det här egentligen handlar om. Ja, det är också väldigt, det är väldigt lätt att tolka ord på ett sätt som de kanske inte var. Alltså, alla de här frågorna är så viktiga bara att reda ut så att man förstår just de här tankarna bakom som vi pratade om. Det är väldigt informativt, minst för mig som lyssnar. Där är, för att fundera lite mer på det hela. Nu är det ju så att om vi nu pratade om att vi hade tre stycken hörnstäder, va? Så då hoppar vi egentligen, och det är lite intressant, vi hoppar över hela kapitel 1 när vi gör det. Jag vet inte om det är bra eller dåligt, men vi gör det för länge. Jag tycker vi kan hoppa till de sakerna som vi verkar tycka är relevanta att prata. Ja, men och det kan ju till och med vara så att det ska vara i den ordningen. när precis programmet är klubbat, så att det som står 2 kanske att det ska heta 1 och så vidare, va? Men det är inte vad vi diskuterar här. Vi börjar diskutera tankar om frihet. För ni säger att det är frihet, värdighet och deltagande som är grejen. Och då när jag nördar ner mig i rubriken frihet, så handlar det om fri information.
fria marknader garanterar vår frihet, det vill säga jag skulle faktiskt sätta det under deltagande, inte frihet, om jag får vara petig. För att du har tillstånd att vara med på en marknad gör ju att du har möjlighet att delta. Det ger det inte per automatik autonomi. Om man kan tycka att man detaljerar det. Nej, men där har du en poäng att autonomibegreppet är ju inte riktat mot marknader på samma sätt som frihetsbegreppet. Som jag tolkar det. Alltså jag försöker förstå lite grann vad är, alltså jag älskar ordet frihet, så att när man sätter det i programmet så kommer jag genast inte läsa mer, men det är klart man borde göra. Vad är det som gör att du väljer just frihetsordet, och vad betyder det för er här? Ja. Varför man väljer ordet, det är ju ett rent taktiskt drag också, såklart. Jag menar, det är ett bra ord. Men vad vi menar här är egentligen, vad ska man säga? Jag hittar rätt ord. Att man har någon form av praktiska möjligheter att avvika från standarden, kan man kanske säga. Och där som du var inne på, varför fria marknader har med det att göra, det är att vi formulerar det så att om du har en marknad där endast en aktör har möjligheten av någon anledning att sälja hamburgare till exempel. Ja. Och jag tycker att det är kul med hamburgare med sås på, och de säger att nej, men vi gillar inte sås. Så är min möjlighet att avvika begränsad. Och nu är det ett väldigt banalt exempel, men det finns ju liksom för demokratin fundamentala frågor där när det kommer till medier och så vidare. För fråga där när det gäller frihet. Man pratar ju ofta om friheter med, utifrån begreppen positiv och negativa friheter. Jag tyckte det låter som att i stort sett är det en negativ frihet begrepp du har där. Är det så du ska se det? Eller för att det är, man kan ju också tänka sig att i autonomibegreppet så finns det också det som brukar kallas positiva friheter som en del av det. Jag har aldrig riktigt köpt den uppdelningen. Nej. Jag är skeptisk till det också på många sätt, men det kan vara klargörande, tänkte jag, för eftersom det ofta det diskuteras ofta på det sättet. Men ja, alltså ofta diskuteras det på det sättet. Jag har försökt ganska aktivt i kapitlet om frihet att formulera mig så att man inte ska kunna gå med någon av de vanliga liksom tolkningsramarna för positiva eller negativa friheter. Ja. För att jag anser att det ofta fördunklar mer än vad det jag håller med om det. Jag har också gett upp det begreppet. Jag tycker ju att autonomi fångar, alltså på något sätt hanterar upp det. Men det är därför det är intressant att höra vad du menar med frihet nu. För frihet var ju en del av definitionen av egen makt då. Mm. Precis. Och egentligen är väl det vi säger här, alltså i någon mening så kan man säga att det är negativ frihet, därför att det handlar om att, okej, men vad är fundamentet för att vara autonom? Det är att du inte är under någon form av dominans, om man säger så. Och då, det kan man ju förstå som en negativ frihet, eftersom det handlar om en frånvaro av dominans. Men frånvaro av dominans handlar ju också om positiva egenskaper. Ja, frihet. Avsagnad av tvång, inte avsagnad av dominans. Eller tänker jag fel här? Nej, jag tror att du har rätt där faktiskt. För dominans, vad gör det för skillnad? Ja, men alltså dominans. You have never been there. Men också säga, om man ska säga dominans, så tänker man ju tänka på sådana begrepp som, vi kan ta begreppet hegemoni. Det är att dominera kulturellt, en helt kulturell hegemoni. Du är liksom dominerad så att du får, alltså man kan ju liksom dra in sådana saker i det liksom. Det beror lite på vad man menar då med frihet från dominans. Men här är ju det som vi lägger in här är ju just att om vi har en kulturell hegemoni så är du inte fri om du inte har en praktisk möjlighet att avvika från den. Ja, verkligen. Och där är det ju ett väldigt relevant begrepp. Så till exempel, och du var inne på det också i det du sa, att man kan att man har någon praktisk möjlighet att avvika från ett standard eller till normal. Och det är ju det som jag själv brukar ta upp som
vikten av att vara excentrisk. Mm. Du har då en, eller bara en sån sak som tas upp ofta, att åsiktskorridorer och hur det står mot själva idén om det öppna samhället. Jag är en stark anhängare av det öppna samhället, och jag, i Poppers mening. Och jag tycker att Piratpartiet står väldigt mycket för just det öppna samhället. Där. Jag tycker att det är väldigt tydligt även i det här principprogrammet. Och då, som jag tolkar det, så är det så. Då måste ju man kunna ha vissa åsikter som kanske går helt emot de normala. Men de måste få finnas där för att man ska kunna se det perspektivet av det mänskliga, så att säga. Ja, exakt. Och du är inte fri annars. Nej, precis. Annars är man inte fri. Och det kan ju också till och med vara så att för att kunna komma vidare i dina tankar om att som kanske inte är klara än, då kanske du måste göra misstag i dina, hur du uttrycker dig. Och sen för övrigt så finns det också så att tänk om det bara är rent kulturellt, att du är inte så bra på att uttrycka dig. Du är inte så bildad. Så du uttrycker dig på ett sätt som många tycker är obildat, det är fult, eller du säger saker på ett sätt som framstår som folk tycker helt enkelt låter ondskefullt, fast det var inte det du menade. Det ska inte du vara rädd att bli bestraffad för, i alla fall inte. Jag tycker det där, vi straffar ju inte René. Nej, vi måste straffa René hårdare. René ska alltid straffa sig. Skönt att du kommer in i gänget så enkelt. Men jag tycker att de viktigaste sakerna som jag upplever Piratpartiet måste slås för ännu hårdare, det är rätten att ha fel. Ja, men det tror jag är jätteviktigt. Och är det någonting som jag har sett blir oerhört mycket svårare, är att ha fel. För idag så hjälper ju Twitter dig med vilken åsikt du ska ha. YouTube, Facebook hjälper oss med vilken åsikt vi ska ha. Jag bara väntar liksom på att andra saker som har statsliknande egenskaper ska hjälpa oss. Det leder oss in till en annan väldigt viktig fråga som många som är liberaler och även de, särskilt de som är libertarians, har problem med. Och det är ju icke organisationer som inte är staten som har mycket makt. Och då kommer vi till de stora techföretagen idag som har otroligt mycket makt just över samtalet och informationsflödet. Ja, de har ju så mycket makt att vad heter han, Josef Goebbels måste ju liksom så här vrida sig i sin grav. Ja, men precis, alltså han hade ju bara radio liksom. Ja. Jävla tönt. Jävla tönt, ja. Fan, han har bara radio, det är ingenting. Nej, men radio eller tidningar. Nej, men liksom. Och där kommer vi in på verkligen så här, där tycker jag att den liberala teorin verkligen visar hur den tappat, alltså den liksom inte, den kan liksom knappt ens, den kan hantera det, men väldigt många som är liberaler har svårt att hantera den, för de fastnar i att det är en, liksom friheten ligger bara i vad staten har för, alltså det handlar om relationen mellan stat och medborgare. Och det man fokuserar på i den liberala teorin är när blir staten som maktutövare, alltså den använder våldsmakt, när blir den legitim och vilka rättigheter behöver vi för det? Och, men sen kommer alla så här, för, alltså, men det är ju ganska bisarrt ifall det är så att företag till exempel, eller andra organisationer för den delen, inte, ifall de har massa makt som styr dig. Så är det ju, ibland är ju skillnaden mellan staten och megacorporation försvinnande liten. Ja, men verkligen. Och det här är ju en gammal klassisk socialistisk kritik, så det är inte så, men den blir aktuell idag. Den blir väldigt aktuell på ett helt nytt sätt, så att säga. Och särskilt då när infrastrukturen är ju då digital och den blir så viktig för ens autonomi. Den blir ju också extra aktuell idag för att det som är heligt för den liberala teorin är ju fria åsiktsbildandet och liksom den öppna debatten. Och när man då har... Och det här är intressant. Jag har fått en sån här tanke som jag egentligen började på frågan vi pratade om, Mattias. Om jag kan formulera det. För att det är nämligen så här att klassiskt sett, om vi var på 1800-talet, så hade folk diskuterat vad du fick säga och inte säga. För det är det man diskuterade. Det var där i det slaget var.
idag, så inte nog med att vi diskuterar vad du får och inte får säga. Helt sjukt. Men de diskuterar också vad du får och inte får köpa. Vi har idag en kontroll över pengarna som de aldrig skulle kunna drömma om på 1800-talet. För på 1800-talet så gick alla med ett silvermynt i fickan. Och det silvermyntet kunde vem som helst, från liksom fattig kyrkoråtta till liksom kungen, lämna över till vilken annan individ som helst. Mm. Och då var transaktionen genomförd och oåterkallad. Mm. De hade total frihet vad det gäller penningtransaktioner. Medan idag så kan jag inte ens transferera bitcoin eller värde från bitcoin från Bitstamp till mitt svenska bankkonto utan att jag får det stängt. Yeah. Jag kan alltså inte köpa en pryl eller motta betalning för en vara jag säljer utan att behöva vara rädd att jag 3 dagar senare så kommer någon in på mitt bankkonto och tar tillbaka det löftet som de har gett mig om att jag ska få pengar en gång i tiden. Fast då vill jag ändå bara lyfta det faktum att vi ändå bara bytt rädslan mot att banditer ska komma och ta de här pengarna till att staten ska fråga vad vi har gjort pengarna med dem. Så att den den medföljer ju ändå en risk. Det är en rätt så stor skillnad mellan att någon kommer in i ditt hem med någon form av tillhygge och försöker liksom komma åt dina mynt. Och att någon säger att du får inte göra den här typen av transaktion. För att vi tycker inte om det. Jag menar att den här censuren, om du vill, skulle jag säga, finns ju både i vad det gäller tankeöverföring mellan individer. Men det finns också i form av resursöverföring mellan individer. Mm. Absolut. Båda två typer av censur skulle jag säga är förkastliga i det fria samhället. Har jag tjänat mina pengar så har jag rätt att köpa varor för dem. Jag har rätt att transferera till någon annan utan att någon annan ska komma och säga att jo, men du köper inte rätt prylar. Eller du får inte stötta den här organisationen för den är fel. Mm. Exakt, och det är där vi är inne i friheten här. Att frihetsbegreppet här handlar om att sprida ut makten. Att bestämma vad som är tillåtet, möjligt att göra. Och det är därför just så att vi har ett problem idag med att en liten grupp företag styr över samtalet är ju för att makten över samtalet är så koncentrerad till en så liten grupp. Ja. Och du har ju exakt samma problem fast då på penningen. Ja, exakt. Och det ser man ju när så här, Visa och Mastercard PayPal kan bestämma att nej, men den här hemsidan tycker inte vi är rimlig. Precis, 6 saker får inte säljas. Ja, eller man får inte donera till Wikileaks eller vad det nu är. Ja. No. Och det är exakt det som vi försöker komma åt i det här frihetskapitlet. Mm. Jag tycker ni gör det bra. Jag tycker det finns ju också den här frågan om det heter social credit score heter väl på. Ja, just det. Precis. För det är en utveckling som är väldigt. Jag vet att jag och en kompis diskuterade det här för säkert 10 år sedan att staten kommer nog, alltså Kina kommer leda vägen när det gäller olika auktoritära system som stater kan använda för att kontrollera människor helt enkelt. Mm. Och där ser vi ett väldigt tydligt exempel på just ett sådant system som jag tror inte att det kommer införas helt och hållet i Europa kanske, men delar av det. Jag trodde ju inte att det systemet som finns idag skulle vara möjligt för 10 år sedan. Alltså jag är betydligt mer pessimistisk när det gäller och vad stater gör. Utifrån utfallet så vill jag inte veta vad som händer om 10 år. Vi kan säga att saker går åt fel håll. Och det är därför jag upplever att Piratpartiet is a worthy cause om än kanske långsiktigt. Såklart, och långsiktigt är det ju verkligen viktigt. Men där kommer vi in på det som jag sa innan vi gick ut live här, att om ett jag tror att Piratpartiet arbetar på en politisk dimension som försvinner. Alltså den syns inte. Det finns flera olika politiska dimensioner. Och den gamla höger-vänsterskalan var ekonomi, och nu får vi istället någonting som är någon slags, jag brukar kalla det en identitet, en kultur. Galtan säger vissa liksom, och den tar över i vänster-höger. Men det som Piratpartiet arbetar med handlar ju mycket mer om, det är på ytterligare en led. Mer
ledde en liksom auktoritet och frihetlig, men inte bara. Och den liksom, den är inte primär som konfliktdimension, och det gör att den inte lyfts fram. Och men alltså, jag tror så här, att det handlar bara om vilka livserfarenheter du har haft. Och där kommer jag tyvärr återigen kanske låta som en besserwisser, men i och med att jag har en liten annan livserfarenhet än vad bästa svenska har. Åtminstone svenskar som är födda inom riket. Så skulle jag säga att det är bara fråga om perspektiv. Om det är så att du upplever att du hade ett problem med den traditionella höger-vänsterskalan. När så att säga, du diskuterar om du skulle dela med dig av dina resurser till arbetarna eller inte. Och sen så har du då gått över till att tänka att den här identitetspolitiska grejen är viktig utifrån parametrar. Till exempel så känner du att det har blivit för mycket brottslighet i Sverige. För att det har kommit in främmande element utifrån. Och vi kanske känner vår kultur hotad för att de äter inte samma sak som vi. Eller de firar inte samma traditioner. Mm-hmm. Har kanske samma filosofi. Uppfostrar inte sina barn på samma sätt. Och du därmed känner att din frihet är beskuren att leva så som du vill. För att du har fått en massa kulturella pekpinnar på dig. Jag kan lova dig att situationen blir ännu mer akut när du tvingas att leva i en stat där staten berättar för dig vad du ska handla, vem du ska prata med. Visst är det så. Varför det blir så är ju för det hot som Piratpartiet tar upp är alldeles för abstrakt för de flesta. Ja, precis. Men har du provkört och så vill du inte tillbaka? Nej, men det är också så att folk ser bara än så länge alla bekvämligheter. Jag kan hoppa in och bara säga en snabb. Jag menar, det här är ju en av anledningarna till att vi har PTV. Jag är också helt övertygad om, alltså problemet blir att när man har de här skenkulturkrigen som på många sätt inte handlar om de fundamentala ekonomiska verkligheterna för folket i ett land. Det går inte att ha hur länge som helst. Många människor förstår till slut och kommer till insikten av att den ekonomiska realiteten är betydligt viktigare. Och att vi inte riktigt har medier och grejer som fångar upp det. Det tror jag är mer en möjlighet. Och jag hoppas ju på att PTV är en av dem som ska kunna bryta det. Det är ju bland annat en av de saker jag tycker vi redan ser i USA. Du har ett helt större intresse av bredare politik. Folk kommer ofta in på grund av kulturfrågor. Men djupnar i andra frågor. Om man ska vara pessimist. Jag har två saker. Jag tror att man ska inte prata om det som Piratpartiet står för som ekonomi. Men man kan titta på det som materiella saker. Mm. Alltså det är bredare än bara ekonomi. Det handlar om infrastruktur och liksom de här sakerna vi pratade om tidigare. Säg materiella. En del det. Men sen det jag är rädd för i den samhällsutveckling vi ser, det är att dessa frågor ska skymmas av det helt enkelt, alltså integrationsproblem och sådana saker, och att det gör att att det faktiskt inte blir, folk kommer inte se de här frågorna som, de kommer inte samlas kring de här frågorna på det sättet. Och det är någonting jag fruktar. Ja, du lyfter ett jätteproblem, och det är ett gigantiskt demokratiskt problem. Att det ofta blir en fråga, det är liksom en fråga hela tiden, och en partiledardebatt går bara ut på gängkriminalitet helt plötsligt. Nej. För att det var någonting som hände. Alltså, jag tror att det är socialpsykologiskt. Jag tror att som samhälle så kan vi inte ha mer än en primär konfliktdimension i taget. Det är liksom, alla andra organiseras in, alltså det blir en dominerande konfliktdimension, och alla andra frågor, även om det finns och partiet tar upp något sånt här, de liksom inordnas in under den, och det är väldigt svårt att få in någonting nytt där. Jag har väl egentligen två stycken idag som aktivt debatteras, så vi får väl se om det kommer dyka upp en tredje. Global warming skulle jag säga, och då vill jag ha miljöfrågan. Fast den har alla gått med, alla är med på den. Nej, alla är inte med på den. Okej, vilka partier är inte med på den? Jag skulle nog säga att du har ett spektra där, och om jag får flytta mig lite grann utanför rikets gränser, så skulle jag säga att skillnaden mellan Greta Thunberg och Donald Trump sätt att tackla miljöfrågan, skulle jag säga att det finns vissa skillnader. Ja, fast de skillnaderna, jag skulle säga att de skillnaderna snarare underordnar sig en annan dimension.
som är den här kultur- och demokratin. Jag kan inte jämföra en barnaktivist med en president. Nej, alltså, konflikten finns. Men titta på, den konflikten inordnar sig under kulturkonflikten. Ja, det gör det ju. Ja, och det är det som är min poäng. Ja, det håller jag med om. Men jag skulle säga, om den ena... Ja, men jag bara säger det. Min poäng är alltså att alla sådana här konflikter kommer inordna sig under den dominerande konflikten. Ja, du menar, det som jag ibland kallar woke or nazi. Jag vet inte vad du stiftar på med det. Är inte du med på partimöten? Vad säger du? Ja, nej, men... Partimöten går du på? Utan du är inte med där. Okej, det är något annat parti, jag förstår. NMR, ah! Nej, NMR, ja. De extremt dåliga. Men jag tror så här att vi har en potentiellt annan uppseglande sak som dyker upp. Och det är kanske därför Trump förlorade valet. Eller det är därför Trump förlorade valet. Och det är att det här lilla viruset som vi har fått på halsen. Det har alltså släppt lös någonting helt vansinnigt i mänskligheten. Om du tittar på mängden, alltså så här, grovt integritetskränkande idéer som har framförts på planeten de senaste 12 månaderna. Alltså jag menar supergrovt integritetskränkande. Du får inte gå ut. Du måste bära det här på dig om du ska liksom gå ut. Du får inte åka under de här. Alltså det är en helt vansinnig värld vi är på väg in i. Jag förstår vad du menar. Frågan är, än så länge säga någonting tydligt om vad det ger långsiktigt. Alltså, jo, såklart, corona kommer ge massa saker långsiktigt, men man kan fortfarande i alla fall se det som att det är en undantagsfråga. En krissituation där saker ska hanteras. Och när smittan går ner. Okay, jag tänker bara skära in. Vi måste koppla det här till principprogrammet. För om vi börjar diskutera de faktiska kulturfrågorna som vi tar upp som att de är problematiska för politiken, så kommer vi lite knyta till principprogrammet. Det här är superviktigt för principprogrammet. Det jag precis tog upp. För att när vi pratar om autonomi och när vi pratar om människors frihet, och sen så säger du att staten ska kunna stänga ner köpcenter, flygplatser, tvingar dig att sitta hemma. Tvingar dig att bära ansiktsmask. Alltså förstå vad det är för typ av status släpper lös. Ja. Jo, vi pratade lite strategi i kulturfrågor tidigare. För det här. Men jag bara säger att alltså, samhällsförändringen här. Alltså om du tittar på hur det här ageras i Kina. Till exempel. Om vi nu ser det som skräckexemplet. Vilket för mig är ett relativt. Mörkret exempel. Jag skulle nog vilja besöka det, men jag skulle vara lika glad när jag lämnar. Inskränkning av den personliga friheten som du kan få som en effekt av pandemin kan vara kraft betydande. Jag menar, nu får man till exempel inte diskutera, alltså det finns politiker som anser att man inte får lov att diskutera att vaccin kan vara farligt. Ja, men jag var försöker säga bara för att försöka leda den här diskussionen, därför att det här är verkligen en jättediskussion. Blir helt märkligt också. Någon sa att jag inte fick säga det här och jag får och sådär. Alltså, jag vill bara komma tillbaka till alltså vad har det här med det vi precis pratade om egentligen att göra? Kan vi hoppa tillbaka? Kan vi bara leda tillbaka till principprogrammet? Kulturkriget tar upp väldigt mycket utrymme. Så är det. Och Piratpartiet kanske inte riktigt är med i den striden. Jag ser att folk kommer lockas in av kulturkriget och sen börja förstå att det här är bara fejkspel för att vinna röster. Och det finns väldigt lite här som egentligen påverkar mig. Och det är det jag också sett. Och jag tror att det är en strategi att följa. Och det är någonting som jag också ser när jag tittar på det som händer i USA, att du får fler och fler människor som blir intresserade politiskt, så att på det stora hela kan det vara en vinst. Men det var mina 5 poäng. Mattias, du kanske har något att säga. Min inblick är att alltså, Piratpartiets ställning vad gäller kulturkriget är att vi säger vem folk får vara vem de vill. Så det är upp till dig, staten. Min poäng, eller ja, en poäng jag vill göra här, jag tror att det är både en styrka och en svaghet att Piratpartiet
ställer sig på en annan ledd. Det gör att Piratpartiet dels är något eget och det är bra och det är någonting som behövs. Och jag tror att Piratpartiet är en väldigt viktig röst och det finns nog möjlighet att det finns möjligheter där. Men det gör också att det är väldigt svårt att komma in i den politiska debatten. Mm. För det är ingen som vill prata om de här frågorna. Och om man ska gå vidare, och det är väl lite det som jag menade att det finns, när jag sa i början att jag tycker det här principprogrammet är väldigt bra. Men sen kommer den stora frågan. Nu om vi enas om de här principerna och så, vad gör vi sen av det? Och jag vet inte om det här är stället man ska diskutera det, men det är där det liksom, hur gör man politik av det? Hur får man uppmärksamhet för de här sakerna? Alltså hur bedriver man den kampen så att säga? Det är ju den stora frågan egentligen. Kanske det vi ska prata om här. Nej, men jo, det kan väl vara en del av det. Det är väl absolut Rubensson som kan förklara teorin. Vi har ju arbetsgruppen som kommer jobba med det ute efter det här. Det här är ju bara steg ett. Mm. Men alltså, jag tror väl att det är ju viktig. Viktig först. Hörs det att man förstår vad är det för typ av... Hoppala. Jag upplever att det här, alltså, med det här programmet så får vi en väldigt tydlig avstamp. Om vi hade tittat på, om vi hade åkt till Peking och liksom tagit fram det här programmet och försökt liksom kryssa av hur många bockar hittar vi som gör att det här landet vill vi leva i. Vi hade åkt till fängelse redan och bara ta fram det i Peking, kan jag säga. Det här får man, så här får man inte säga. För att vara tydlig. Redan på flygplatsen så har vi liksom haft vissa problem. Det här är väldigt destruktiva idéer rakt igenom för den typen av... Såklart. Precis, så redan på flygplatsen så hade vi liksom blivit inskuffat i ett litet rum. Och sen har vi upptäckt att vi hamnar i en sån här vidareutbildningsanstalt. Ja. Men jag menar, alltså, du kan ju till och med åka ner till Bryssel och liksom ta fram programmet där och se hur många bockar du får ihop. Jag tror folk kan bli rädda. Men okej, frihet. So far, om vi tittar på punkt 2, värdighetspunkten, den är, jag skulle säga att den är ny. Full stopp. Om vi tänker oss att det var fri information, deltagarkultur och skyddat sfär, eller skyddat privatliv, som var hörnpelarna, så har ni nu lagt in värdighet som en av grundpelarna. Mm. Berätta mer. Ja, med värdighet så menar vi att individer ska respekteras för sin individualitet. Och att man har en rätt att bli behandlad som en människa. Och det handlar ju framförallt om staten då, men även andra aktörer. Och det är ju ingenting som är främmande för vårt parti. Alltså, vi har ju pratat länge om rätten till integritet och skyddat privatliv. Vilket ju bara är en aspekt av min värdighet. Ja. Men får fråga rent konkret. Vad menar ni? Alltså vad skulle en sån... Vad kan en sån sak som värdighet ge för politiska... Alltså vad kan det ge för effekt på den förra politiken, tänker jag? Har ni någon tanke där? Alltså, behöver vi bara vara ett exempel? Alltså inte, att det ska vara förankrat eller något sånt där. Nej, men ett exempel är väl att det får konkreta effekter inom typ drogpolitik. Just det. Precis. Så att värdighet är en, ska man säga det som en utökning av punkten som heter skyddat privatliv tidigare. Ja, en generalisering. Ja. Får jag problematisera lite? Om vi går tillbaka till egenmakt och autonomi som en övergripande kategori där. Så kan man ju argumentera, så inte att jag håller med här, men jag kan säga att man kan argumentera så att när det gäller drogpolitik. Alltså det är inte tydligt. Man kan till exempel argumentera för att droger är så dåligt så därför ska ingen person som ska vara autonom få ta droger. Hur argumenterar man för det? Därför att om man anser att droger är dåliga, alltså de får folk att bli beroende droger och att man då inte kan hantera sitt liv
så är droger dåliga. Alltså, jag bara säger att man kan argumentera på det sättet. Mm. Och därför skulle då, jag har sett sådana argument till exempel, att alltså, med ett autonomibegrepp istället för ett frihetsbegrepp så kan man förbjuda droganvändning. Mm. Eller du kan förbjuda prostitution till exempel. Till exempel. Ja, så du tänker är så här, ja men droger är så dåliga för människor att de inte kan vara autonoma. Och det blir ju en i slutändan egentligen en empirisk fråga. Ja, precis, blir det. Hur stor inverkan har droger på människors förmåga att fatta egna beslut? Och det blir såklart olika droger, om det är en empirisk fråga så är det också en fråga om olika droger, men också olika människor. Man kan också tänka sig att vissa människor inte kan hantera droger. Alltså vissa människor är så pass har svårt att göra det rent hur deras kropp fungerar, hur de tar emot och hanterar. Får jag ställa en fråga då? Jag vet inte, är det någon som har koll på det? Om vi lever med tanken att du bor på ett LSS-boende för att du har någon sån här jobbig kombination av Down syndrom och något annat, så att amen, du bor på ett eget boende liksom. Har du rätt att köpa alkohol och sånt när du vill och hur som helst då? Ingen aning. Jag skulle inte tro det. Det beror på det. Jag tror definitivt att svenska staten, givet hur mycket de är beredda att inskränka alkoholförsäljning för att stoppa pandemin. Jag kan inte tänka mig att de inte skulle inskränka det för människor. Nej, men vi vet ju att personer som är... Du kan ju ha ett boende där det ingår att du är inlåst. Ja. Alltså, bara för att koppla det, som jag läser är ju att man hela tiden ska ha det här. Man ska försöka maximera det här. För gråzonerna kommer alltid finnas. Och det kommer finnas människor som inte har egen agens. Av jättemånga olika skäl. Ja. Som man kan helt enkelt inte... Och det finns människor som också kommer bryta mot lagar. Där man måste ta ifrån dem deras egen makt. Till exempel. Man kan väl se det så här egentligen då, att om man nu med ett autonomibegrepp kan tänka sig att inskränka människors aktionspotential, så är värdigheten någon form av barriär för hur långt man kan gå med det. Mm. För att, som jag formulerade innan, att man ska behandla människor som människor och inte då som robotar. Men det är, man brukar ibland tala om att man ska behandla människor som mål i sig och inte som medel. Mm. Är det Precis. Det som du syftar på? Ja, det är den typen av tankegång. Får jag ta upp en annan? Ja, absolut. En annan... det finns ju den här... Jag är ett stort fan av Francis Fukuyamas The End of History, som jag tycker de flesta missförstår. Men där finns ett begrepp om där han lägger att i demokrati så det är själva kärnan i den är att alla blir erkända av varandra. Som, alltså, om man tar här slav... dikotomin, eller inte dikotomin, dialektiken, så är det ju så att där har man problematik där herren bara blir erkänd av slaven och det är inte tillfredsställande någon, för någon av dem, men det jag menar i ett trevligt samhälle, det kan vara liberalt eller det kan vara kommunistiskt eller om hur man vill definiera det, så är själva poängen att alla medborgare blir erkända av varandra som värdiga värdiga subjekt eller människor helt enkelt. Och det är väl lite någonting sånt man väl åt. Att, och sen är det bara frågan när det faktiskt inträffar. Ja, du efterfrågade ju konkreta politiska exempel innan. Och ett som jag skulle kunna ta handlar ju om kanske då övervakning, men inte som vi är vana vid att prata om det, alltså statens övervakning av medborgarna, utan typ en arbetsgivares övervakning av den anställde. Det är precis. Där det kan finnas ur ett då värdighetsperspektiv anledning att sätta vissa begränsningar. Man får kanske inte sätta ett armband på alla anställda som mäter deras puls, och om man är under en viss pulsnivå så räknas det som att man inte arbetar tillräckligt aktivt och så drar man lönen. Den typen av ställningstagande. Det är ett väldigt bra och tydligt exempel, tycker jag. Ja, men det är bra. Jag tycker det är intressant. Det är en intressant fråga där. Och jag tycker den är viktig. Det är bara, jag tror också man kan se det på lite olika sätt. Det är väl det som jag vill komma åt. Ja, och jag tycker, du sa det väldigt bra förut, Mattias. Det är ju, shit, de här gråzonerna är stora liksom.
Men varje fall är ju unikt i många av de här fallen. Och det tycker jag går tillbaka. Idag har vi byggt myndigheter där allting ska effektiviseras in i de stora kategorierna av grupper. Mm. Och här ser jag till exempel också att det på många sätt handlar det om att möta folk som de människor som de är i situationen de är i. Ja. Mm. Det är en sak som jag funderar på när jag läser det här stycket. Det är att jag upplever att du har i princip, är det okej om man säger, två delar i den. Det första delen är det som jag klassiskt sett skulle kalla för skyddat privatliv, punkten i klassisk piratparagraf, alltså 3.0 terminologi. Speciellt när den då utökades till att även gälla alltså droger och liknande, alltså att, och även då man väljer av någon anledning att prata om drogerna, men det är till exempel också om sexet eller andra såna här åsikter, om du har rätt att byta kön. Och den är väl tror jag väldigt väl förankrad, men sen dyker det ju då upp ett exempel från om hemtjänsten, och sen så pratar vi om värdig politiker som agera i medborgarnas intressen. Mm. Det här är inte att jag är emot någonting av det du skriver där per se. Men jag skulle uppleva att de hör kanske inte riktigt hemma i stycket. Har ni tänkt på? Okej, kan vi titta på det här stycket lite tydligare? Eller är det relevant? Jag kände att det blev väldigt så här specifikt. Ja, nej, men anledningen varför jag ställer frågan här, va? Det är för att jag upplever att när ni har diskuterat värdighet utifrån det du har sagt här nu, så förstår jag det. Jag hade potentiellt kanske valt ett annat ord än värdighet, för jag förknippar värdigheten med mycket, mycket andra saker än just det som står här. Mm. Jag hade nog varit glad om du hade använt skyddat privatliv eller individens integritet, eller vad du, integritet har kanske varit bättre än värdighet. Men om vi tar hemtjänstfrågan förresten, bara så vi tar det, va? För du väljer ju att exemplifiera det med värdighet innebär till exempel att en brukare av hemtjänsten bemöts som individ utifrån sina egna livsstilssituation, att föreningar inte ska använda medlemmarnas inflytande i andra syften än medlemmar gick med för, och att arbetsgivare inte ska lägga sig i och styra de anställdas politiska åsikter. Mm-hmm. Det är ju intressant, alltså jag upplever att det är väldigt intressanta. Varför väljer du att ta med just dessa exempel, och på vilket sätt menar du att de styr värdighetsdelen, eller vad du vill kalla det för? Man kan väl säga så att hemtjänstexemplet tycker jag är tydligt utifrån att bli bemött som en människa, att bli respekterad så. Föreningsexemplet tycker jag på något sätt är, så jag vet inte exakt hur jag ska fånga det. Egentligen så vad jag försökt hitta egentligen, så många, eftersom många har tyckt att då värdighet är lite svårt att hänga med i vad det betyder konkret, försökte lista ett antal olika betydelser. Exempel liksom. Kan det vara så att du på något sätt blandar en klassisk piratpartistisk krav om transparens i organisationer? Det är exempel, föreningarna är ju en sådan, va? Ja, egentligen handlar det inte, eller ja, man kan ju säga att det handlar om transparens. Men det handlar lika mycket om att man då som förening, om man är fackförening eller vad man nu är, har en respekt för medlemmar. Ja, men okej, om jag säger att det är en form av respekt för deltagandet. Mm. Snarare än en respekt för individen. Det är väl en individs deltagande man respekterar då? Men jag skulle säga att transparensen i stat och i organisation ser jag snarare som en deltagande fråga. Nu blev det ju kanske petitess så här, men min rätt att deltaga i svenska samhället och som medborgare, så kräver jag ju transparens av staten för jag ska kunna se vad den håller på med. Ja, absolut. Och jag ser det som en del av deltagande punkten. Mm.
Men om vi tar den tanken här, så är ju då, alltså, om vi skulle utgå från någon form av samhällskontraktsidé, vilket ju inte det här programmet gör i alla fall, så är det ju motsvarande punkten att staten då inte ska använda den makt som du ger dem för något annat än vad man pratat om i kontraktet. Ja, precis. Och det handlar ju om att respektera dig, att respektera och behandla värdigt ditt medlemskap. Tycker jag. Eller det är så vi har tänkt i alla fall. Ja, jag förstår det. Jag bara, det är en väldigt alltså, detaljerad fråga. Jag hade flyttat ner det till 2-2-3. Mm. Och haft med det. Och istället diskutera vad är principen för deltagande. Vad det gäller. För både i organisationer. Men jag tror det blir ännu viktigare i staten, för där pratar vi om transparensdelar, va? Jag tror att ni gör det redan. Vi har inte kommit så långt. Alltså det svåra med staten här, om man då använder inflytande för annat än man gick med för, är ju det att man går ju inte med i staten. Nej, man kan opta ut på något sätt, men man föds ju in i det. Precis. Och där, det behandlar vi ju under frihetsstycket en del då, vilken typ av hur hanterar man då organisationer som man inte kan, alltså som man inte själv har gått med i, och som av naturen har liksom en obalanserad maktposition. Just det. Och det handlar ju där om förutsägbarhet och transparens och sånt. Ja, visst. Jag tycker det är ju inget, ja, just det. Det är riktigt. Du har så rätt så. Nu börjar jag formulera på, för jag reagerade på det också, men fine. När vi pratar pensionärer här, och det här är ju sak som mig som sån här äcklig anarkist, anarkokapitalist, jag tänker direkt när jag hör pensionären, så mitt grundproblem här är att pensionären har ju, jag förutsätter att den här människan har jobbat, vilket är ju det vanliga. Och det innebär ju då att någon har i princip med tvång tagit pengar ifrån den här människan förevändning att när personen blir gammal så ska man då få fri hemtjänst. Mm. Jag antar att den hemtjänsten som då i exempel är en statlig hemtjänst och inte privat. Den är kommunal, eller? Ja, kommunen ser som en del av staten. Mm. Men, för samtalets skull. Va? Men. Och du antar också att du ser en alltså ett företag som utför tjänsten åt en kommun, så är det samma sak som att det är staten. Det är så utifrån ett... Precis, oavsett om staten har valt att handla upp den här tjänsten eller om man utför din egen regi, så är det så att det är staten som är beställaren. Ja. Jag reagerar ju direkt på att grundproblemet som jag ser det är att individen har ju blivit fråntagen sina resurser under tvång och därmed tappat kontrollen över den produkt som man sen väljer att handla in. Alltså du gör ett misstag, för att du tänker direkt endast pension. Det är inte bara pensionärer som nyttjar hemtjänst. Nej, absolut. Jag nyttjar ju hemtjänst. Men för att fråga, är inte det här som är det som jag ser som problem här, är väl snarare att det blir en annan fråga på en annan nivå utifrån frågan om värdighet. Så är det nästan så, och vi faktiskt har ett system där staten ordnar hemtjänst, så är det relevant att ta upp det som ett exempel på värdighet. Sen kan ju finnas sen kan det vara en annan diskussion om hur skattepolitik och välfärdsfrågor och social rättvisa, men det ligger ju i stort sett utanför principprogrammet. Ja, det jag försökte säga i min tänkande är att problemet som jag ser här, det är ju att strikta utförare eller kundutförare relationen har ju brutits. Absolut, och om man ser på det som en produkt som man köper, så förstår jag hur du tänker. Men om vi istället ser på det som samhällsservice, vilket jag tror de flesta svenskar gör, så handlar ju det här då om att jag köper in, har jag inga problem. Där behandlas jag med stor värdighet. Mm.
Men det är ju för att, ja, de får betalt, jag får en produkt. Och är jag inte nöjd så kan jag välja en annan leverantör. Men, ja, men René, om du har ett system där du inte kan välja det, där det faktiskt är så att du måste köpa, att, alltså, vi utgår från att det är så att vi har hemtjänst som är i statlig regi. Ja, och utgår från att även om det är möjligt att köpa privat hemtjänst som komplement, så har inte alla medborgare möjligheten. Alltså, så det är fortfarande ett relevant exempel på när värdighet blir en viktig poäng, eller? Alltså, jag tycker naturligtvis att man alltid ska behandla sina kunder som med värdighet. Alltså, du kan knappt hitta ett privat företag där ute där det inte står liksom bland de första liksom raderna på hur vi ska bete oss. För alla förstår, alltså, går du på en restaurang och slutar behandla med värdighet, det kommer bli en väldigt tom restaurang kvickt. Försök du driva en klädbutik där kassörskan går och berätta för kunder att de är tjocka. Ska du se hur många kunder du har? Men vi pratar ju precis om Facebook och så vidare. Så det finns jättemånga exempel på företag som jag absolut inte sköter och inte behöver sköta det där heller. Men jag känner också att det här är helt beside the point. Ska vi ha en diskussion om hur mycket staten ska lägga sig, ska hantera i samhället, så rör det väl inte riktigt den här grejen. Det är ett exempel som jag tror väldigt många människor förstår. Jag tror alla människor förstår problemsituationen. Och alla människor önskar att hemtjänsten, och då menar vi kommunal hemtjänst, eller av kommunen beställd hemtjänst, så. Eller ännu bättre, av kommunen finansierad hemtjänst. Ibland inte behandlar sina kunder, vad fan är det ordet? Det gör ju de, kan man ju säga, så att det kan man väl använda. Ja, men precis, men jag tycker inte om det, för det är ju inte en kund. Nej. Jag skulle säga att om man pratar om en kommunalt beställd hemtjänst, inte behandlar sina användare med värdighet. Så